gott folk, vi befinner oss i Miami, USA. Vi har tagit oss hela vägen hit, vi ska testa lite mackor idag igen. USA är ju kända för gris i mat. Och jag sökte runt lite och sett att Miami ska ha rätt schyssta grejer. Vad fan är det här? Det blir hur bra som helst. Alpen Joppe är med här idag. Hej, välkommen, kul att ses, kul att råkas idag. Vad tror vi? Jag tror det är skitbra, lite så här sydamerikansk kultur här i Miami. Och det tror jag gör mycket gott för mackorna. Mycket kött, goda grejer, kanske lite olika kryddningar och sånt. Ja men verkligen, jag tror att det kommer bli en bred range av olika mackor. Vi kör väl igång, likea, kommentera, prenumerera om du inte gjort det. Så tuta igång med avsnittet, hej hej. Yes. Yeah, you have a great day. Happy MLK. Hallå, hallå, hallå. Vi har tagit oss till, vart är vi någonstans? Lite till höger och till vänster om Miami. Joppe, det var du som hittade stället va? Det var jag. Vad heter det? Johannes Deli kanske. Johannes. Johannes Deli. Något typ av italiensk take på mackor. Så det är väl något focaccia, mycket chark, mycket mozzarella, tomat, pesto, den viben. Lite fräschare än om man tänker på de där amerikanska grisiga mackorna. Och det här är verkligen typ ett hål i väggen. Det är bara massa lägenheter och det är en liten vattenkanal här precis utanför. Och sen är det en röd dörr, den sticker ut, alltså om vi verkligen kollar på byggnaden här. Och här inne ska det ske magityden helt enkelt. Ja, väldigt hajpat här Chris. Jävla massa folk här. Helt knökat där inne. Vi går in. De kör ju en vulkangrill här. the four most like popular. Four popular sandwiches. Yeah. 4 a.m. So it's four different. You're top yeah. Four. The Gelato, the 3 a.m. and the Deep End 2. All right, boss man, your name? Samuel. Ja, hur börjar vi här då? Det här var 3 a.m. Och det vet vi inte vad det är. Men han sa väl att den var slut? Så det var 6 a.m. Nej, 7 a.m. Eller 6 kanske. 6 a.m. Men vi kör väl lite av unboxing. Jag börjar härifrån så går vi dit då. Ja. Släpp den här då. Ja. Oh. Ser väldigt bra ut. Jävlar, det var slakt. Ser otroligt bra alltså, det är det här jag letar efter. Ja, det är alltså på riktigt. Uff, ja, mycket grönt. Här är en fräsch lackare, tänker jag. Liksom. Trots att den är oljig. Skinka, oljig. Ja. Ja, verkligen. Det här är bra. Kul, kul. Nu har vi något kul på gång. Den här ser ju... Den här vet att du är taggad på. Den här! Men lägg den här på line-upen, startlinjen. Den här Sampe. Okej. Interesting. Den här skulle kunna vara alltså, riktigt bra. För det är nog god gugga där nere. Den kan ju vara en rate. Vilka tror vi på då? Alltså den här är ju otrolig. Fan, jag visste att du skulle hugga den. Det visste men, du. Men jag hugger sån här. Då hugger jag också den andra biten här. Sånt här. Ja, nu vattas det lite i munnen. Ja, fy fan. Jävlar mycket kött var det. Värt att notera. 1300 kostade det här. Då jobbar vi ändå med en rätt ödmjuk dollarkurs. Så det alltså, var inte billigt. Ja. 1300 kronor, 4 mackor, 4 drickor. De har gjort en tabbe här. Ja, det är någon smak. Honingen. Ja, jag håller helt med. Det är honing i. Och jag tycker inte att det ska vara honing på den. Nej, jag är helt med på den. Jag köper den här av granar då. Det är nog den granaste mackan jag någonsin har beställt. Nej, det här var inte riktigt my type of macka. Inte? Nej. Vill du ta den också när vi ändå håller på? Liksom? Så här, gillar man de smakerna, jag fattar. Man tar det. Alltså. Ja, men jag gillar den. Oh. Mm. Jag gillar den. Köttig, korvig. Och den har ju en syra. Ja, den är väldigt kryddig. Sauerkraut. Oh, nu kom det med. Ja, det är sauerkraut. Det är det som kommer syran. Exakt. Och det kommer ju med. Alltså, man tuggade rätt länge innan det kom. Mm. Kör vi den här då. Den här kan vara, alltså jag tror den här kan vara nice. Det är för mycket kräm i den här. Nej. Inte? Vad är det du inte diggar? Alldeles för söt. Alltså, du förstår. Alldeles för söt. Ja. Nej. Det är honungen. Ja, jag tror typ den här kan vara bäst. Ja. Den var bra va? Det är balsamico på den också, så den är också söt. Fan.
Ja, men den är bra. Men den är inte jättebra. Eller hur? Det här var inte jättebra. Första var bäst, sen var det bara sämre och sämre. Hade du tagit bort honungen från två av dem så hade det varit asbra. Ja, det, exakt. Vi käkar vidare, vi klurar lite och så kommer vi med lite slutvärdering sen när vi är klara. Då har vi käkat här. Jag tycker både bra och dåliga grejer, men mestadels dåligt. Hypen. Du kollade lite TikTok, såg det här, vi googlade lite, det är mycket bra rykte och så vidare. Jag tror ju att amerikanerna gillar ju, de gillar sötman. De vill ha det, de här smakerna. Och det går ju hem här, jag ser det är värsta kön här. Amerikanerna gillar det här. Jag är inget fan av söt mat. Och absolut inte som du sa, när brödet blir liksom... Ja, alltså när brödet är sött, alltså, då sitter man ju och käkar en bakelse typ. Lite så. Och vi tog ju deras topp 4 mest sålda mackor. Vilket kanske tyder på amerikanernas preferenser, men... Jag tycker att de här föll på mållinjen. Alltså de har potential att vara väldigt, väldigt bra. De klantar till det med typ sötman. Fett mycket honung, eller som till och med Oskar sa, det smakar nästan marmelad. Ja. Det kommer lite kubanska grejer nu. Ja, just det gör det. Och de ska nog bli, det är vi sjukt taggade på. Ja, de har vi kikat mycket på. Det finns ju sjukt mycket sån bra mat här i Miami. Så ja. Mot beachen! Hey, ja, men vi har kommit fram här nu till kubatonnen här då. Ja. Sandwich shop. Cuban sandwich. Och då snackar vi inte cigarrer. Inte cigarrer, tyvärr. Utan det är ju Cuban sandwich som jag fattar är jävligt stort. Oh, is it open? It's open, it's open. I just feel bad because it's looking like a mess right now. Oh, no problem. We here. The second one is the hot curry cubano. It's new one. Is it pretty sweet? No. It's spicy. Spicy? Very spicy or just little? Smooth it out. Yeah. Just little spicy, not too much spicy. Okay, but we can do two classic. Okay. And one medianoche and one pan con eller sånt. Okay, four. Yeah, so four total, yes. Det jag gillar mest här, det känns som liksom, det är ett skönt gäng av några polare liksom, som gör mackor. Det är mysigt. Det är mysigt. Ja. Right. These two are the Cuban classics. Mm. All right. Nice. Ja, vilken sköna pommes. Så här är inte sådana här man får i en liten påse. Ja, just det. Exakt. Jag såg ju lite när de gjorde de här. Jag kan säga att det här är ju... De öppnar upp en lucka, de här var färdiga och de värmde på dem och kuttade dem. Och paketerade dem lite snyggt. Jag tycker den här ser mest tilltalande ut, om du frågar mig. Oh, jävlar. Ja, men nu kan vi börja prata med varandra. Är det så? Du och Macka snackar? Ja. Ja, jag kan fan hålla med alltså. All right. Okej, okay, jag hör dig. Jag hör dig. Alltså jag får ju lite problem i att jag gillar inte senap och gillar inte pickles. Jag tycker att det är tillfallande. Är du 12 år? Nej, men det är några få saker som jag inte gillar. Ja, nej, men jag vet vad. Jag kan respektera det. Ja, tack. Ja. Alltså jag tycker att picklesarna är typ vitala för den här mackan. För annars är det samma tugg genom hela mackan. Ja, just det. Alltså det blir liksom inget... Det händer inget. Nej. Det här var lite torr. Eller hur? Alltså klassiken var ändå... Den var ändå god. Den var ju trevlig. Vad fan var det här? Den här tror jag kan vara torr som fan. Alltså det är bara kött på den här. Eller? Ja, den kan vara. Det är någon smak här som är trevlig, men det är så lite av den. Det saknas mer gris. Ja, moist. Ja, det är så här det händer med köttet, att det blir så torrt när man preppar det liksom en dag innan. En gryta jag gjorde. Ja, på infiknisfesten. Mm. Den var ju liksom, den var lite blöt och härlig. Då smakade exakt, det är det. Hade de kört direkt därifrån på mackan, helt annan grej, men nu de öppnade en låda och det låg redan färdigt och de värmde på mackorna på något järn. Man ser ju hur torrt det är. Men nu är jag kritisk och letar lite fel här så att säga. Men jag antar att det känns som att vi alla är tre överens här. Det är så. Very good. Very good, yes. Thank you. Hoppas att ni inte har subtitles. Nej, exakt. Det är ett misstag.
till er som har restaurang, fråga inte gästerna under tiden de sitter och äter om det smakar gott. För då är man osäker. Man vet att sin mat smakar bra. Efter kanske du vet, man säger hej då eller något sånt där. Då kan man fråga, hoppas ni är nöjda. Och då säger man, ja men jättebra, jättebra. Eller, saknar någonting, salt, vill ha meddryck, någonting sånt där. Men om man frågar hur maten smakar, då är man inte säker på att sin mat är god. Just saying bro. Det kommer ju tydligen mycket godsaker från Kuba. Bland annat kubanskt kaffe som vi måste testa. Var det choklad i? Jag vet inte, vi får se vad John. Kaffe gillar vi ju alla här väldigt mycket. Så ja, det här är ju kul. Ja, just det. Ja, just det. Ja, är det Skeppborg på den här? Ja, Skeppborg. Ja. Ja, det är choklad i. Jävlar, det var gott det var. Vad bra, men man vill ju, jag vill inte ha mer än så här. Nej, alltså, när jag dricker kaffe, då ska det ju vara svart och det ska vara snutkaffe liksom. Det ska vara bränt i botten med liksom så här mycket sump som bara ligger upp. Du vet, när man tar de här sista klunkarna så måste man liksom parera sumpen. Ja, exakt, så det är så här mycket sump i botten, ja. Ja, det här var fan. Jag gillar det. En liten skatt, tack. Lyckas med. Vi... Ja, men vi tackar väl för det här, vad heter det? Kubaton. Och jagar vidare. Back in business, det är några dagar senare. Vi ska käka lite Max. Vi är i downtown Miami just nu. Och Brickell. Ja, det är Brickell. Jag vet inte vad det är för någonting. Det känns lite så här bankindustriaktigt, förstår du vad jag menar? Ja, men lite så här skön blandning av typ sjukt mycket coola matställen och barer slash fett mycket banker och finance district. Du hittar det stället som vi ska till. Ja, Stanzione 87. Skitbra på pizza. Sen kom covid, då började de dundra på takeaway och då kom de på mackor. Eller kom på mackor, men de började köra mackor. Fan, du har läst på lite historia alltså. Ja, lite historia. Ja, kul. Nej, kul. Men jag tror att det kan vara ett kul ställe. Bra ställe. Angjord mozzarella, sallad, trevlig personal, bakat bröd. Jävligt klart. Nej, det här är den amerikanska klorlukten. Det är faktiskt en skylt där på baren där det står 50 topp pizza i USA. 34 plats. Ja, 34. Alltså så här, de där diplomen har jag kommit fram till. Det där fejkar så jävla många sanger. Det tog inte skit på det. Vi är inte ens här för att käka pizza. Men ändå, något typ av pris är där. Och det är bra. Då har vi blivit prankade eller? Jag sa ju att vi lät mackor han har. Jag har varit så typiskt då som, de har inte mackor. Men vi bara beställer typ pizza ändå här liksom. Men alla, så de är 34 bäst i hela USA på pizzor 2022. Jag tror inte på det. Aldrig, det sker inte. Nej. Tydligen så har inte de några mackor på menyn. Men det var en king som hörde när jag pratade med det här som stod och gjorde pizza. Han bara, men fan, klart vi ska göra mackor och det. Så de ska hitta på lite, för de har mackor vanligtvis. Men jag tror inte de serverar mackor på kvällen. Det är väldigt bra. Aha, det är typ lunchmeny. Exakt. Det här är förare med Alpen. Alpen bara löser, han är en problem solver. Alltså, han ringer lite kontakter, det är ge och ta, det är en mottjänster, ja, liksom. Byter tjänster. Ja, han har alltid en kille någonstans som löser någonting. Så nu löser han mackor. Men spännande ändå att de kör brödet, alltså made to order. Ja. Alltså, för de ligger in i ugnen då, liksom. Ja, i sig. Oj, jäklar. Så de har degen preppad, antar jag. Ja, i sig. Ja. Om vi säljer mackor, då ska ni bara jäsa i tre dygn. Grattis, då ska ni vänta. Så bra alltså. They look amazing. Så det är alltså, de här blir samma eller tre olika. Men alltså så, här, så som jag fattar det som nu, du är typ någon, alltså brödet är ju en pizzadeg. Alltså så här, det är genialiskt. Ja, det är det verkligen. Alltså det här kan vara riktigt bra tror jag. Att kolla på mozzarella, alltså papi. Fan. Det är typ köttbullar den här, va? Ja, exakt, det här var köttbullemackan. Fan, jag tror att de är riktigt smarta här. Jag vill ha en tugga av den här alltså. Ja. Jag tar lite den här då. Ja, gör det. Jag börjar med köttbullarna. Ja. Wow. De här är inne på någonting. Det här är bra. Det är riktigt bra. De här är inne på någonting.
De vet vad de gör. Helt ärligt. De vet vad de gör. Helt ärligt. Varför har jag aldrig ätit förut? Med pizzadeg. Ja. Men hey. Vet vi att det är pizzadeg? Det är ja. Inte pizzadeg. Ja, det är det. Det måste vara det. Alltså, testa köpelmackan. Det var fucking bra också. Vad fan är det här? Det blir hur bra som helst. Den här var till och med bättre än den. Åh oh, jävlar vad god. Ja, är det hur? Men. What? Alltså, jag nu blev fett förvånad. Okej. Okay. Den här tror jag minns på. Den var asgod. Vänta, ta en på den här. Okej, det är ägg på den här. Värt att tillägga är att vi var typ så här, okej, den ligger nära. Den verkar ändå, alltså de verkar typ goda de här mackorna. Mm. Vi gick liksom dit. Det trodde han var. What? Var den god? Ja. Den som du, vilken var det? Det var den här. Ja, men det är ju här. Ja. Alla var asbra. Man ser ju också på, alltså på salamin att det är liksom det här är... Det är bra salami. Det är bra grejer. Den är lite shiny. Vilket tycker ni var godast? Alltså det är svårt. Den här... Jag är mest förvånad över köttbullar. Det är, alltså, det är köttbullar, tomatsås, ost. Ja. Och bröd. Och lite kryddor. Det smakar skitmycket. Jag tror att det är min favorit. Alltså jag är skitsvag på mozzarella. Alltså mozzarella och salamin och... Det här var så jävla bra. Det är alltså. Fan vad sjukt. Det här borde de ha på menyn hela tiden. Det här var bra. Helt ärligt. Det är bästa mackan. Alltså så här, för ögat så här, var det inte värsta grejen. Vill jag ändå påstå. Men när det kom in i käften då började... Då började det flyga dansa. Fram. Ja, då började dansa lite. Vi nu ute vidare så... Stack vi lite mer senare. We're amazed by the sandwiches. We've been traveling to like London, Amsterdam, New York, everywhere eating sandwiches and yeah, this was something completely new. What was like thought process behind these sandwiches? Well, like the sandwiches were for us like a product of the pandemic. So we were mostly pizza focused and during the pandemic we didn't have dishes or the restaurant or the dining room available. So one way to keep everyone staffed was to think of like other sources and items we can do, so we started doing the sandwiches because of that. And now we transition to more of doing our own bread. So we do the bread with our pizza dough, so it's closer to like a saltimbocca, which is what they eat in southern Italy. So we make the bread at the time, like per order, and yeah, that's how we make the sandwiches. Yeah, they were amazing, and mainly like the bread. It's like a weird mixture between like a calzone, but not really a calzone because the stuff inside is cold. Yeah. And yeah, it was... It's cool, yeah. It's different, it's like soft and crispy at the same time. Yeah. I mean, I think our dough is like the most special thing that we do here. You know, Miami's not like a very product first place. So... it's more of a like weird restaurant experience place. Yeah, I would say it's experience first, like the social aspect, you know? Yeah, man, it's a little bit different. So I would say like some people really, really, really appreciate it. You know, the quality driven kind of market here in Miami. That's been our market for the last 11 years. We're from Sweden. Your restaurant would fit perfectly there. So if you ever want to move to a cold country, Stockholm would welcome you with warm hands. Yeah. Well, it was really nice to meet you guys. What was your name? Alex. We can do that. My hands are filled with flour, yeah. Sorry. And yours? Franco. Thanks for the nice day, to Franco. Meet you guys. Thank you so much for coming. All right. Ja, men alltså, vad fan. Det här var ju jävla hidden gem, tänkte jag säga. Men det kanske inte är så hidden. Lite folk där. Vi galvar åt deras jävla topp 50-skylt. Ja. Och sådär. Och jag kan säga att det här för mig var en 9 av 10. Ja, det är så pass alltså. Ja, jag tycker att konceptet är så jävla bra. Det var inte flottigt, men det var fräscht, men ändå, alltså, jag tycker det var skitbra. Det är så här, det är unikt, och det är med degen. Sen ska jag ärligt säga att för ögats skull så var det inte jättewow. Det såg bra ut, men det var inte liksom att, oh my god! Nej, men det bryr mig inte om. Nej. Alltså det är så här, ja. Det skiter. Nej, men jag är på 9 av 10 nivån också. Så här bra är det på väldigt få ställen. Vi rullar vidare till next place. Och det är ost. Det heter så. Nej, men det är mycket jävligt mycket ost. Och ost gillar vi. One barbecue pulled pork at least. One short rib melt. Vad var det? Ja. Ungefär. Fan vad det här är backstage eller det? Vilket place! Ja, vad är det här för mysigt litet place? Kul, där kan vi sitta på de där turkosa stora. Såg ju väldigt skön ut. Här kan man vara, där kan man vara. Här kan man vara. Jag ska se vart man kan vara med någonstans då. Häng med! Ja, vad jobbar du för grill här då? Oklahoma! Ja,
mysigt ställe. Jag kan tänka mig liksom en varm sommardag, kanske en fredag, lördag, det är lite ståhej här. Men nu känns det som att det är off-season som fan verkligen. Short rib. Yeah. And then. Perfect. Thank you. No looks amazing. Alltså det här ser ju fruktansvärt bra ut. Alltså kolla den här. Yes. Nu är jag lite halv tjabbarsena kring BBQ. Men är det liksom en liten skön touch av det, då kan vi ändå börja ha en dialog med varandra. Här ser också otroligt ljudet ut. Vad är vad där nu? Det här var ribeye va? Hur ser den här short rib. Short rib. Hur ser den ut? Krockmåsiga barbecue. Jag tror den här kan vara jävligt schysst alltså. Vad är det här i? Vad vet ni det? De här karbobollarna. Det är alltså kroppmåsiga, jag vet inte vad det är. Franskt. Franskt. Ja. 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 Väldigt ostigt. Nu är vi tillbaka lite på de här med vanliga mackorna typ ish. Absolut, det är ett schysst toastbröd. Och en jävla massa ost. Men det känns ju inte superunikt det här, om man vill säga det själv. Nej. Nu har jag bara käkat den här, men jag menar, vad, det är vad fan ju... har du gjort? Ja men den gled lite. Det här var jävligt god. Jag tycker inte alls det är mycket barbecue. Nej. Ät den nu. Ja men exakt, precis som du säger, de är goda. Men det är inget speciellt. Det här är ju ganska, den här var ju ganska nära smaken till en toast som man gjorde hemma när man var liten. När man tog två rostbröd, smör, ost och skinka, ja, och la i toastmaskinen. Mm. Alltså, och så la man lite extra ost. Den toasten du köpt på fotbollsmackor, ja, eller på fotbollskupper, ja, i kiosken, mm, inte så långt ifrån. Nej, nej. Vilket inte betyder att den inte är god, men I know that, typ. Ja, ja men det är bra, du fick in lite engelska också. Ja. Now I'm going to review this sandwich. So we can see a lot of cheese and ham and something more. What is this? Det är någon smak här. Oj. Vad känner du för smak som jag kände? Nästan lite bakelse. De här bollarna? Ja, eller hela mackan typ. Jag är helt ute och cyklar på enhjulingen nu eller? Ja. Det är jag. Den här var schysst. Det tycker jag verkligen. Ja, men alltså ja, den är jävligt god. Alltså såhär. Vad var det här för någonting? Mm. Fattar det här i pizzabrödet? Mm. Nej, nu jag förstår vad du menar. Nej. De här liksom, för ögat så stack ju de här ut mer. Jag lovar att det är fler som kollar på den här videon och bara oh my god vad det ser gott ut. Tycker de mer än det förra. Men det förra var ju bättre. Jag tycker ju att de andra såg roligare ut än de här. Jaha, okej. Okay. Ja. Men det är också smaksak lite såhär vad man tycker. Typ din gröna geggamoja. Som du gjorde hemma då. Ja just det, jag hörde du säga. Hade den varit med i mackan och minus lite ost här. Och ett annat bröd, typ pizzabrödet. Ja. Då kan vi verkligen börja... Snacka grejer. Då kan vi börja göra business tillsammans. Ja. Jag tycker inte det finns så mycket mackställen som man tror. Helt ärligt. När man kommer till en ny stad, man googlar best sandwich. Alltså så här, så mycket får man inte upp. Om vi hade googlat på best burger in Miami. Då hade det varit den här listan. Samma ja, som i Sverige, det börjar sedan överallt. Ja. Men man vet ju att alla gillar ju mackor. Det är väldigt svårt att hitta någon som inte gillar mackor. Sen är bara frågan, vad är egentligen den rätta, den bästa som... Förstår du? Ja, jag tror att det finns ett problem och det var lite som han Franco sa på förra stället. Folk går inte riktigt ut och äter mackor till middag. Nej. Det känns som en lunchgrej. Ja. Verkligen, eller frukost. Ja. Fan vad gott till frukost. Ja, oh, jävla. Alltså, det... jag kan inte sluta tänka på pizzamacka. Nej, alltså det är en grej som vi måste bli bättre på i Sverige. Börja servera riktig mat till frukost. Ja, men kul hörni, kul. Ja. Även om, vi ska inte ta med oss heller va? Farigt ställe, men jag vet fan hur kul det är egentligen. Ja, annars ska vi... Låter nice och kan snusa. Oj, där sa du någonting. Well. Då har det blivit dags att utvärdera vilket mackställe som var bäst. Och både jag, Alpsig och Joppe kom överens om att Stan CEO Oni 87 är en solklar vinnare med deras pizzabröd som var helt otroligt. Och alla mackor var väldigt unika och smakade
verkligen, verkligen helt otroligt. Otroligt kul att se att några testar på något helt nytt. Så här, som de gjorde då med själva pizzadegen som de gjorde till mackor, till brödet då helt enkelt. På en andra plats så landar Miss Cheesius som var ganska simpel men ändå jäkligt god. Och den här såg ju faktiskt väldigt snygg ut för ögat också. Och jag räknar ändå in det en hel del, så den kom på en andra plats. På en tredje plats har vi Yolanos Deli som var det första stället som vi käkade på. Blev lite besviken att det smakade väldigt, väldigt sött på de flesta mackorna. Men plockar man bort honungen så försvinner ju sötman, och då tror jag det kan bli en helt annan typ av fräschhet och smakar faktiskt väldigt, väldigt mycket annorlunda. På en sista plats kommer tyvärr Cubaton Sandwich som var gott men det var för simpelt. Jag menar, det var liksom färdiga mackor som var i en kyl som de bara whippade fram och la på ett, vad säger man, stekbord eller värmebord, värmeplatta som de bara värmde på helt enkelt. De såg rätt snygga ut, men när jag såg processen, hur de skapades, så vart jag väldigt liksom, ja men ledsen nästan. Jag trodde vi hade kommit till ett kanonställe. Stort tack för oss, stort tack för mig. Skriv jättegärna om vi ska fortsätta med den här serien och i så fall vilket land eller vilken stad och vilka restauranger vi ska till i nästa episod. Tack och hej! Leve på stedet.